gick ju inte riktigt bra ihop. Du vet, danska, du är ju en jävla parasit. Medan svenska, det är ett stort och starkt folk. De lever i många miljoner. Medan danska och skånska, det är såna där jävla brunetta pack. Som den där jävla fittan där. Hon var ju Börjens Hallig, eller Hallig, jo vad heter hon? Att hon var knullad i alla hav. Det är ju inte svenskarna fel. Svenskarna uppfann. Jag hejt mig katt. Baxi. Baxi. B-A-X-U. Jag är förbannat bra värmeanläggning. Värmeanläggning. Som varmde alla hus. Alla hus och hus. På eran dag så var det ju hyddor. Baxi värmde upp era hyddor. Hör det ett badkar varmt. Och varmt upp. Men det var liksom inte bara som sa att Baxi B-A-X-E hör varmt. Att de också sparade energi. Ni behövde inte elda lika mycket. Och ni behövde inte döda lika många mautar. Eller rövknulla grannens tjabbel. För att Baxi, de besparade er det arbetet. Det gick en mekanism över till grannens kärring. Där ni tryckte på en knapp. Er egen grotta. Och så rövknulla den grannens kärring. Och det var en spark som gick ut och slog ihjäl mannen. I det här fallet så såg mammuten ut som äta. Så såg mammuten ut fast de hade väta. När jag har tillbaka min vanliga keps. Det är inte min vanliga. Som ni ser så kommer allting flygande. Jag får här, hatten. Här på Stenåldern. Nice boy. Jag får hatten. Som fortfarande är Stenåldern. Så kommer allting flygande. Vi har ej än idag. Uppfunnit tändstickor. Tändstickor. Det tillhör framtiden. Det blir sönder sitt fredag. Fredag. Kolla, vi har inte uppfunnit tändstickor. Men. Vi har uppfunnit tändare. Tändstickor kom på 1673. Men. I och med att vi har hoppat så mycket tänder, så har vi redan kommit till tändarna. Har någon en cigarett som jag kan stoppa i munnen? Det är tomt. Nu har vi uppfunnit cigaretter. Det var jag som uppfann dig. Snart före första dagen jag sitter kvar. Frida, den slappfittade fan. Hon har också uppfunnit cigaretter, som hon pressar i sig. Men, det är inte till hennes nackdel att hon dog vid 14 års ålder av cancer på grund av cigaretterna. Det är inte riktigt hennes fel. Det är naturens fel. Och när Frida väl dog, det var då fiskar fortfarande kunde gå uppe på land. De hade inga jälar. Fiskar hade ej uppfunnit jälar utan de hade fortfarande lungor. Frida, Olsen, förbannade fjolfittan. Hon var den första människan i, ja, innan Jesus historia, som dog i lungcancer och AIDS. Hon är den enda människan. Hon är inte den enda människan, men hon är den första människan som dog i cancer. Men vi ska fortfarande inte tala om idioten som uppfann Saab. Saab är en produktion av motoriserat fordon med fyra hjul. Det började på M. Hon som uppfann sa det började på M och slutade på R. Hon uppfann Saab. Saab som står för S, svensk. A som står för arbete.
och det andra står för arbete och det sista bet står för beta av blinda. Saab står på svenska för arbete av blinda. Nej, glömde du det? Svensk arbetare av blinda. Och hon som uppfann Saab börjar på M och slutar på ARTA. Men det är inte hennes fel. Som Moa påstår, hon som är lite psyksjuk, så finns det någonting som heter öde. Så det var liksom inte Marta fel. Ska han blanda sin historia? Ja, han ska få sin historia, det är lugnt. Men det är inte Martas fel att hon uppfanns av. Det är någonting som psykfallet Moa, hon som dog på 1828 fräs, kallar öde. Har du lärt dig att peka? Håkan har lärt sig att peka. Han är en jävla duktig individ. Jag har lärt honom väldigt väl. Men till att återgå. Marta uppfanns av 99. En tvåtaktsmissfoster som inte gick mer än på svenska rallyvägar och i kärr. De funkade rätt när de var fulla av vatten och polacken stod och pissade på dem. Men hon kom tillbaka. Hon tillverkades av 9-3 Aero. Ja, det var 427 svenskar som stod och pissade på entrén när Saaben lanserades. Ingen tycker om Saab. Svenskt arbete av blinda. Men nu ska vi inte glömma Max. Max han lanserade Volvo P189. Nu ska vi rätta mig själv. 1837. Det var en förbannat jävligt skitful maskin. Men det var en Volvo. Det var en Volvo som var så råful att inte ens blinda hemmafruar ville ha den. Men han kontrade starkt med Volvo PV. Med runda böliga former, ungefär som Frida, tjock som fan. Tänk dig Fridas arsle med två glödlampor. Nu uppfann vi Volvo PV. Nu uppfann vi Volvo PV. Kort därefter uppfanns Volvo död. Inte lika fin, men tvärtom. Efter det kom vi med Volvo 142. Fy fan vad du misslyckades där. Ditt jävla Apollo. Apollo förresten, det är ett nytt ord. Apeg, det har inte ens uppfunnits. Apeg.